Idag är det lite verkstad med godistillverkning inför jul. Ni ska få se lite vad jag har gjort. Till daimen behöver vi 3 deciliter socker, 100 gram smör, 1 deciliter ljussirap. Nu ska det här bara blandas. Och så ska det få smälta och koka i några minuter och sen gör vi ett kulprov. Snart har allt smör smälta, man märker att det börjar bli flytande. Men det här ska ytterligare då få vara tills det har puttrat några minuter. Och tills det blir en fast kula när man släpper ner en droppe i kallt vatten. Det här ska få stå också på att dra i fred, men att då och då kan man röra om lite. Okej. Nu ska vi testa och göra ett kulprov. Jag har kallt vatten och så droppar jag i lite. Det är ganska segt ännu, men det stelnar nog. Så en liten stund till. Man kan ju också använda en termometer. Då ska man tänka på att ha mitt i smeten och att inte sätta ner i botten, för då stämmer inte temperaturen. Den här är över 140 grader. Så nu är den garanterat klar. Vi gör ett kulprov ändå. Nu är den hård. Nu ska vi hälla upp det på en plåt. Känner redan att det här börjar stelna, så man får ha ganska bråttom när man ska breda ut den här smeten. Okej, nu får det här stelna och så länge så ska jag smälta lite choklad. Jag har valt vanlig mjölkchoklad.
Nu har knäcken blivit hård. Chokladen är smält. Så nu ska vi hälla över den här. Det är lite annorlunda än vanlig daim eftersom att nu kommer ju chokladen bara på en sida. Sådär. En chokladplatta senare och det är klart för stelning nummer två. Så nu kan man sätta in det här i kylen eller bara låta det stå framme. I kylen går det förstås lite snabbare. Här kan man ju också välja hur jämn eller hur toppig man vill ha sin choklad. Det här kommer ju att bli ganska små bitar sen. För den som vill så kan man ju sätta på nötter. Det här är ju faktiskt en daim som inte innehåller nötter bara för att det ska var lite lättare för mig att hålla reda på sen när jag får nötallergiker hem på besök. Eller om jag vill bjuda bort det här. Och jag vill ha min ganska sådär ojämn choklad. Och att hacka lite salta jordnötter till exempel och strö över lite på ytan. Någon strössel, godis eller naturella nötter. Kanske lite cashewnötter eller pistage. Men salta nötter tror jag skulle vara ganska bra kontrast till en annars ganska söt godis. Nu har chokladen stelnat. Den är inte riktigt hård ännu. Jag har förstått att det här är lättast att bryta. Men jag skulle inte vilja ha märken av mina fingrar i chokladen. Så jag ska försöka köra det här och se om jag lyckas. Okej, det här kommer att bli ganska små bitar, men kanske det inte gör någonting. Chokladen var inte riktigt bra smält, så jag satte in en lilla stump till ett kylskåp. Och hem mycket enklare att bryta det här. Det måste ju inte vara perfekta bitar. Så. Så nu har vi daim. Ska vi bara sätta det här i någon finare burk. Chokladen smälter ju ganska snabbt och är varm, så jag rekommenderar att ha den här i kylskåp. Sådär. En burk daim. Välkommen till.